Härligt Martin! Det är bra jobbat! Bra, kom igen nu! Bra, bra Martin! Se vad han krossar, vet du. Ja. Så lite bröt ut tycker jag, men jag kanske vann. Det var nog bröt. Han har ju för fan flera minuter här. Kommer han tredje bort? Det är Mora folk det också. Mora väger två. Ja. Det är Lars Schutter som kommer där borta tror jag. Tycker jag känner igen. Du ser Per, han springer mycket finare. Ja, det har vi. Men det är ju inte något samma syreupptag. Det går inte att jämföra. Det värsta är ju Martin, han springer fan lika fort som en som på banan. Ja. När vi drar in i sin tär då. Ja, det är bra Per! Det är bra Per!